Först på plats och redo för duellen antar jag. Ja, jag ser fram emot den. Det ska bli roligt. Kommer det bli tuffa tag? Jag hoppas det. I en saklig ton, men jag ska visa på tydliga skillnader och varför jag vill byta ut Stefan Löfven. En opinionsmätning av TV4 och Novus visar att det är helt jämnt mellan blocken inför den här debatten. Hur viktigt läge är det i politiken just nu? Det är jätteviktigt. Det här handlar ju om hur ska Sverige ledas framåt efter nästa val. Och den debatten ser jag fram emot att föra, inte bara mot Stefan Löfven utan framförallt med svenska folket. Migration kommer ju stå på agendan ikväll liksom många gånger tidigare. Ni ingick en migrationsöverenskommelse med regeringen för ett år sedan. Mm. Nu vill ni inte att det ska vara tillfälle längre eller att man ska gå tillbaka till den gamla längre. Varför inte? Ja, det är bra att vi har vidtagit vissa åtgärder, men nu har vi en tillfällig lagstiftning och jag tycker att det är väldigt viktigt framåt att vi aldrig går tillbaka till en ohållbar politik, och det hade Sverige förut. Och då behöver man ta ansvar för hur den ska se ut. Med tillfälliga uppehållstillstånd och ordning och reda vid gränsen, annars klarar vi inte öppenheten. Det var ju ett år sedan den här överenskommelsen nu. Hur kände du när den genomfördes för ett år sedan? Ja, då var vi mitt uppe i en akut flyktingkris, men man är naiv om man tror att den är över. Den behöver vi fortsätta hantera och vi kan inte vara helt på tvärs emot andra europeiska länder. Och man är alldeles naiv om man inte ser integrationsutmaningen. Det är ju nästa stora utmaning som händer redan här och nu. Och det är därför så många fler måste kunna gå från bidrag till jobb. Det vill jag också prata om ikväll. Idag har mycket handlat om Kent Ekeroth som har polisanmälts efter en misshandel och Jimmie Åkesson har beordrat honom från timeout från justitieutskottet. Vad är din syn på det här? Ja, nu är det ju en fråga för rättsväsendet förstås att ta reda på vad som faktiskt har hänt. Men jag kan ju konstatera att Jimmie Åkesson verkar ju ha återkommande problem med olika händelser i sitt parti och i sin närhet. Ni hade ju en incident här förra veckan, ni tog många åtgärder. Hur har det skadat partiet om det har det? Jag tror det skadar ett parti i alla fall om det händer någonting sånt här. I vårt fall så är det ju så här. En enskild händelse där medarbetare gick över gränsen är inte ett uttryck för vår kultur. Och det var också därför jag reagerade väldigt skarpt och direkt. Tack så mycket och lycka till ikväll, Anna Kinberg Batra. Tack.